Vi ska prata om textilier. Jag jobbar som regionplanerare på Göteborgsregionen. Och där jobbar jag med bara roliga saker. Tänker du att det är arbetsbeskrivning? Jag har världens bästa jobb. Jag ska prata om det här projektet CTI. Och det är ett projekt som drivs av oss fyra. GR, Retextile i Borås. Den här Adrian som kommer upp hela tiden. Ni måste vara så spända på honom. Snart kommer han. Vargen Innovation och Fashion Council. Det är en superrolig kombination, för det är inte så ofta så här kommuner jobbar ihop med moderådet. Så det var spännande. Det var också väldigt spännande vad man skulle ha på sig när man kom dit. Jag var skitnervös. Men det gick bra. Projektet finansieras av världens bästa region, textilregion VGR. Och världens bästa branschorganisation, Avfall Sverige. Och anledningen till att vi letas in i det här projektet är, som Naturvårdsverket redan har nämnt, det slängs supermycket textilier i restavfallet. Och där tycker vi inte de hör hemma. Vi vill göra någonting bättre med dem. Så då startade vi det här projektet. Det är fyra delar. Del 1 handlar om att ta fram nya hållbara affärsmodeller som grundar sig på uttjänta textilier, det som ingen vill ha. Och det har vi gjort med lite hackathons, vi har samarbetat med både nya och gamla företag, nuvarande företag. Och då har vi utvecklat affärsmodeller kring det. Vi har samlat in massa textilier på väldigt mycket olika sätt. Vi skulle också göra en sån fantastisk kartläggning av alla textilflöden inom hela Västra Götalandsregionen. Det var en bra idé på pappret, men precis när vi skickade ut enkäter och skulle sätta oss och ringa så höll Uppdrag granskningen på med sin granskning av modebranschen, där de berättade att vissa företag brände textilierna, så var ingen som svarade på något. Men det som hände var att de blev superpeppade av det här projektet, så de ville vara med istället, så då fick vi massa samtal om det. Så det ledde ändå till något bra. Av alla de här affärsidéerna som kom fram så skickade vi sorteringskriterier till varje, så de fick sortera upp de här textilierna efter vad företagen ville ha. Så där sorterades det hejvilt. Och det som var så roligt med det här projektet är att vi la så otroligt mycket pengar på kommunikation. Det är få förunnat att kunna göra det, så vi öste på där. Och det kommer Adrian berätta mer om alldeles strax. Så jag lämnar den sliden. Jag ska berätta... Okej då, insamling av textilier. Lite i alla fall. Det var ett 15-tal kommuner som fick prova på insamlingsmetoder. De fick välja en eller flera och ösa på, och så hjälpte vi dem med allt kommunikationsmaterial. Och även, som ni ser, till viss del praktiskt. Den gamla godingen, det samlade in en hel del textilier på återvinningscentraler på olika sätt. Vi gjorde det enkelt. Vi stripade upp käl med så här textilstrumpor. Kallas det kälstrumpor, där vi bara sa att hej, återvinn kläderna här. Och så hade vi en gatupratare där det står, hit går ni om ni vill återvinna era textilier. Och det som hände var att insamlingen ökade supermycket bara kring det här. Och antingen ställde man vid den brännbara fraktionen, ni vet, där alla öser ner sina saker. För i den här brännbara fraktionen finns det tyvärr jättemycket textiler, och de ska absolut inte ligga där, men folk är lite lata ibland. Så då samlade vi in rätt mycket där. Men det som hände var att folk slängde också sin plastsäck där. När de hade tömt det brännbara så hivade de ner där. Men det var inte så farligt. Men när de stod på ett annat ställe skilt så blev det jätterent och jättemycket. Det som var lite jobbigt är att OVC-personalen fick liksom dyka ner i de här, packa om dem och mellanlagra dem på en vindskyddad plats och vattentät. Men ändå, det kom in jättemycket. Det här är min personliga favorit. Det var Lilla Öckerö som är en kustkommun. Det enda de gjorde, det var att annonsera på sin Facebook på kommunen. Vi kommer stå på ICA 3 dagar à 3 timmar och ta emot era textilier. Så hyrde vi in miljöstudenter som var skitpepp och pratade med folk. Och det kom in så mycket textiler. Folk gick ner till ICA och togpratade med de här informatörerna. Det var väldigt, väldigt bra. Med det här bemötandet. Man kunde prata om hållbar textilkonsumtion. Man kunde prata om annat som kommunen pysslar med. Så här var verkligen en dialog. Men återigen, det var det här att man fick packa ihop det, packa om det och mellanlagra det, som kanske var lite körigt. Men bra sätt. Jag tyckte det var mycket ton för pengarna om man får prata sånt.
och miljö. Sen gick vi all in på kommunikation. Vi skickade ut såna här små boxar där det fanns lite olika säckar, eller olika tre säckar, buntband, massa information om hållbar textilkonsumtion, alla de här koldioxid och vatten och sånt. Och tänkte vi, nu kommer vi få in mycket från den här kommunens landsbygd. Och så skulle vi samla in de här säckarna ihop med övrig avfallshantering. Det kom typ inte in någonting. Och vi la ner så mycket tid på den här. Så mycket kommunikation. Den här kommunen jobbar ihjäl sig för att få ihop den här planeringen. Och så bara, ja. Vi säger alltid så här, hushållsnära is the shit. Men här var det inte det. Vi vet inte riktigt vad som hände. Någon resonerar, Johanna, du trodde det. Men kanske var lite för, ser ut som reklam. Folk kanske bara skickar den. Eller i soporna, källsorterar. Vi vet inte. Men just här var det kast. Men här, vi ställde ut massa käll, återigen med så här textilstrumpor på bibliotek och kommun och stadshus. Och det här tyckte folk var så bra. Dels var att det var bemannat, det var alltid någon där och fråga. Och de som jobbade här i receptionen, de tyckte det här var urkul. De fick lära sig lite mer om textilier. Så här kom också folk ner och diskutera och prata. Och de tyckte det också var tryggt för att det var upplyst, det låses på natten. Det är ingen som är och river i de här kärlen överhuvudtaget, förutom handen. Men så det här var så bra. Så det var flera som har fortsatt med det här efter projektet och kvar dem på biblioteken. Så det är också att man skapar lite dialog och kan utveckla det. Sen provar vi på skolor och idrottsanläggningar. Det var skitkast, det kom bara in skräp. Det kan vara att man inte är van att sortera textilier där. Och det var ju ändå sopkärl vi hade ställt ut. Så. Sen var en jättestor klädbutik som säljer skitkläder, för jag behöver inte säga vilken det är. En jättestor billighetskedja. Och de hade också klädinsamling och de fick också in jättemycket. Personalen tyckte det var bra och kunderna tyckte det var bra. Sen var en kommun som hade ett event på torg kring hållbar textilkonsumtion. De fick också in jättemycket och då skapar man också dialog. Problemet var att vi fick in så otroligt mycket. Och som ni från handel sa, att man kan inte bara sitta på kontoret, utan hela projektledningen var ute och samla in det här i varenda kommun. Jag kan säga att textilier väger. Jösses vad tungt det är. Men vi levererade så här till varje och så fick de sprätta upp och sortera och grejer. Under den här veckan fick vi in 6,4 ton. Först, woho, vilken supermycket, men sen är det, alltså det är äckligt. Det är ju jobbigt att folk slänger så mycket. Så det är lite tudelat. Det som inte gick till vårt projekt skänkte vi vidare till, nu ska jag se rätt, Magnus, idéburen verksamhet. Så det var liksom inget som bara samlas in och kasta. Det man kan se av alla de här fraktionerna som sorteras, det är ju knappt hälften fast fashion som ingen vill ta i. Det finns liksom ingen som vill göra om det, ingen kan sälja det. Och det är ju, alltså det är fruktansvärt, borde inte fått sättas på marknaden. Slutsatser. Personliga mötet. Gud vad jag tror på de insamlingssystemen, om man kan få till det. Beror ju på hur stor skala det är. Men man får så mycket mervärde både som invånare och som kommun. Sen, alltså, vi kör det väldigt enkelt med kommunikationen, färg och form. Zip. Och vi tycker ändå det funkar. Med fysiska platsen menar vi, ja, men där med idrottsanläggningen och sånt, man får tänka till lite. Sen är det faktiskt en eloge till alla kommuner, för många av invånarna upplevde att det var tryggt att kommunen stod bakom, att de visste att det skulle hända någonting bra med textilierna. Och det kan ju göra att det är mycket så här fulinsamlare som lägger lappar i brevlådan och så, att det ändå kändes helt okej. Sen kommunicerade vi att det var helt okej att lämna trasigt, inte äckligt, men lämna trasigt, och det kom in jättemycket trasigt och äckligt. Men jag tror inte folk vet det, att man får lämna trasigt i de flesta insamlingsbehållare, och därför kommer det mycket i den brännbara. Sen funderar vi också, det kanske var så bra att göra som de gjorde på Öckerö, där man gör en liten halvkampanj av det. Några timmar här, några timmar där, om det nu är en lite mindre kommun. Att man då får upp intresset, för så mycket textilier kanske man inte har hemma, så det går ändå kampanjvis. Den fråga vi fick av invånarna var vad som hände med textilierna, det vill man veta. Och det är ju faktiskt lite svårt att svara på.
Sen när den här fast fashion, det går faktiskt inte att göra någonting med det. Det är skit. Man borde inte sätta det på marknaden. Sen måste man lösa det här med logistiken. Nu packar vi om och vi bar. Och det är inte hållbart. Men jag löste, det var något projektförslag om logistik kring textilinsamling kopplat till hållbar konsumtion. Kanske är någon här som kommer jobba med det. Det vore superspännande för det blev. Nu är jag klar. Tusen tack, Hanna.